Ja, vi slår åka det hållet där vi kör skogen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Den är östersidan ska jag så jävla trött. Jävlar. Gassar vi då. Ja. Och droppa in lite lugnt här man. Nej, här kör vi. Här. Oj. Den blir så fepplig när den tar av sig tycker jag. Vadå? Helvete vad trött jag blev. Så in i helvete trött. Ja, det var det. Ja, det var lösskör. Det var lösskör. Gå in och knäppa upp en kall öl. Ja, jag står med kylen. Står det. Det var totalt. 1,22 var ute. 21,21. Stämmer exakt. Det brukar jag med. 1,26.
Oj, då så. Då har vi kört en runda och Mattias. Jobbigt, men helt okej ändå idag faktiskt. Körde lite fortare än vad jag gjorde förra gången utan att det på något sätt är något bra tempo. Men det är ganska härligt. Det är ju coronatider, det är lite tråkigt. Men påsklov, det är skönt som man är ledig. Så nu tar vi en liten skål där och sen ska vi ha en lite mysig kväll. Vi säger så, hej då.